Är det någon som har sett den här nya serien Resten av Sverige som handlar om urholkningen av resten av Sverige förutom Stockholm? Landsbygden. Men det slog mig då att den här låten som vi ska köra nu, den skulle kunna bli ledmotiv på den. Men tyvärr så valde han med att man mot jävla och någonting så. Kan jag då? Golden Haze! Down.